Fjädrar, och detta är en introduktion till avsnittet om fjädrar. Fjädrar innebär så väldigt mycket. Det är inte bara en spiralfjäder, utan de kan se ut på väldigt många olika sätt. Och den fjädrande egenskapen hos strukturer är mycket viktig för en ingenjör att ha förståelse för. Om vi tittar här kan vi dela in egentligen fjädrar i två saker. Det ena är vårt konstruktionselement. Det är det vi beställer. Det kan vara en spiralfjäder, en vridfjäder, en bladfjäder, något gummielement. Det finns en mängd av olika fjädrar att beställa från katalogen eller en tillverkare. Den andra delen som är viktig också när vi pratar om fjädrar, det är funktionen fjäder. Allt fjädrar i princip. Om vi tittar här när vi har byggt en modell av en jordpackningsmaskin, så har vi gjort en matematisk modell här. Där själva dynan här, eller foten, är kopplad till kolven som går här inne genom ett fjäder och en dämpare. Om vi tittar här inne i denna så ser det ju inte exakt ut så här, utan det är en modell där fjädern beskriver fjädringen här emellan och dämparen beskriver dämpningen. Så att vi har inte en fjäder och en dämpare här, men det är en modell som beskriver. Även jorden, som inte är med på bilden, ersätter vi med en fjäder och en dämpare för att simulera själva jordens egenskaper. Och det vet ju alla att jord består varken av fjäder eller dämpare, utan jord är jord. Så det är en modell, men jord har en fjädrande egenskap och den beskriver vi med en fjäder då. Mycket fjädrar blir det. Och vi har många andra. Vi har ju, ni har kanske läst om skruvförband, förspända skruvförband, där vi har packningar, flänsar och sånt som vi klämmer ihop. Även de har en fjädring som vi tar hänsyn till. Så egentligen är det små fjädrar vi tittar på där. Så kunskapen om fjädrar är mycket viktig. Här ska vi väl lite mer fokusera på maskinelementet eller konstruktionselementet fjädern. Och hur vi ska välja rätt fjäder och hur fjädrar påverkas. Så vi ska gå igenom en mängd olika fjädertyper, parameter som styr fjäderns egenskap, och då pratar vi väldigt mycket om fjäderkonstanten. Hur styv är fjädern? Fjäderns hållfasthet. Vid en viss belastning så måste fjädern hålla. Och en viktig och lite knepig grej, det är att välja rätt fjäder. Vi måste kunna uppfylla våra kriterier och även fundera lite av vad är det viktigaste av våra kriterier när vi väljer fjädern. Och det kan ju vara olika från fall till fall. Och sen kommer vi även in på förståelse för begreppet fjädring, och det var det jag nämnde vid den förra slidesen, att det är inte bara fjäderelement, utan det är faktiskt så att saker och ting fjädrar och vi kopplar ihop fjädrar på olika sätt. Och det ska vi också fördjupa oss i. När det gäller maskinelement, konstruktionselement, så har vi stor hjälp av företagen som vill leverera dessa till oss som konstruktör. När det gäller fjädrar så finns det en mängd olika företag som levererar och tillverkar fjädrar. Jag har valt att använda Lesjöfors fjädrar och hemsida i detta kursmaterial. Och vi ska kika lite på hemsidan bara för att inse hur omfattande fjäderområdet är. Om vi tittar här så direkt på hemsidan här så får vi ju upp de här vanliga spiralfjädrarna. Vi har olika gasfjädrar som vi hittar på olika former av luckor till exempel. Banddetaljer, det är pressade plåtbitar på lite olika sätt. Och sen jobbar de mot bilindustrin, så de har en extra flik där.
Ja, vi kan bara kika vidare här. Gå in på fjädrar. Här får vi upp de här mest vanliga. För att visa på att en fjäder inte bara är en spiral så kan vi gå in till exempel på tråddetaljer. Till exempel ett hårspänne är en typisk tråddetalj som vi kan klassa som en fjäder. Det ska spänna in håret. Här, det är fler exempel de har. Här är till exempel hörlurar vi har på oss och så vidare. Om ni själv ser en böjd tråd så kanske ni inte tänker en fjäder. Men ofta har den en fjädrande egenskap. Vi kan titta på bladfjädrar är också, det är de här plåtbitarna som är formade och stansade på ett eller annat sätt för att få en form av fjädrande egenskap. Om ni har satt in en tavla, en bild i en ram så har man ofta en klammer däröver. Det är en form av bladfjäder. Så, fjäderkatalogen. Där klickar ni in för att hitta de vanligaste standardiserade fjädrarna. Titta gärna runt på sidan. Få en inblick i vad fjädrar används till. Vad det finns för olika typer. Vad som skiljer dem åt och så vidare.